att få vara med er på själva julafton. Jag heter Stefan Ingvarsson och det här är min kollega Klara Sandgren. Vi kommer från Centrum för Östeuropastudier på Utrikespolitiska institutet. Och vi har med oss två böcker som vi vill tipsa om och några författarskap. Klara, vad är det du har läst? Jag vill prata om den här boken. Den heter Min fars huvud och är skriven av en georgisk författare som heter Jelena Bocherishvili. Och den består av fem noveller som skildrar ett myller av människoöden och händelser som vävs in i varandra över tid och rum. Mot en bakgrund av Georgiens moderna historia från andra världskriget till Sovjetunionens sönderfall. Har du läst den? Nej, jag har inte läst den. Men den är verkligen på min lista. Jag vill tipsa en bok som också är skriven av en Jelena Kostushenko. Boken heter lite provokativt Mitt älskade land och handlar om ett Ryssland som har havererat. Det är många reportage som hon har skrivit under en lång tid som publicerades i den oberoende tidningen Nova Gazeta. Och till dem så har hon skrivit nyskrivna texter efter den fullskaliga invasionen. Tillsammans parat är de här reportagen och de nyskrivna texterna en sorts krönika över allt det som är brutet i det ryska samhället. Allt det som idag är dysfunktionellt. Jag rekommenderar det här om man vill förstå det nuvarande Ryssland. Det är en väldigt smärtsam och samtidigt väldigt inkännande beskrivning. Både Klara och jag tycker att ni samtidigt ska läsa åtminstone en bok om Ukraina eller av en ukrainsk författare. Och de författare vi tipsar om är bland annat Yuri Andrihovich, Serhii Shadan eller Oksana Zaborsko. Så leta upp någon av deras titlar i svensk eller annan översättning. Då vill vi på Centrum för Östeuropastudier och Utrikespolitiska institutet önska er en riktigt god jul.